Stort tack till Lidl som sponsrar tredje säsongen av Marcus bjuder in. Färsk kalvbog. Av det så blir det kokt kalv i dillsås. Och vem har du önskat det? Jo, det är en gäst som många av er har önskat ska ta plats på stolen här i köket i Marcus bjuder in. Jag pratar om Leif G.W. Persson. Det som är knepigt är dillsåsen. När man äter det och det är mindre bra så brukar det oftast vara dillsåsen som de inte har lyckats få till. Välkommen. Tack, tack. Får jag slå på lite vin också eller? Ja, ja. Eller, jag ska inte tjata men jag tänkte nämligen att jag måste ha någonting att skåla i. Ja, ja. Ja, man får inte skåla i öl, det är någon som har påstått. Är det så? Vem har sagt det? Ja, jag vet inte varför, men jag hörde det av någon som borde veta. Jaha. Att det gick inte an. Skål och välkommen. Mm. Ja, det är ett vin från Ron. Ett rött vin. Ja. Det beror på att jag kikar på etiketten. Ja, just det. Är du inte bättre vinkännare än så? Jo, det hade jag nog tagit ändå faktiskt, ja. För det är ganska karaktäristiskt. Du har ju önskat att jag ska laga kokt kalv i dillsås. Ja, precis. Ja. Jag vill se hur du fixar dillsåsen. Ja. Det är det hinder som är mest påtagligt. Brukar du själv laga kokt kalv i dillsås? Ja, det har jag gjort det några gånger. Ja. Och vad är det svåra tycker du? Ja, det är den här avvägningen mellan ättika och socker. Ja. Den brukar folk, många, de som faller i samband med kokkalv och dillsås stupar före målsnöret, de har misslyckats med balansen mellan ättika och socker. Ja, och den är ju ganska svår eftersom den är ganska individuell hur man vill ha den också. Ja, vars, men det, nu måste ju finna det. Du menar att det finns ett facit? Ingen del av de båda komponenterna får sticka ut. Nej. Ja, vi får se hur det går. Ja, ja, okej. Okay. Spänningen är olidlig vill jag påstå. Okej, okay. Jag börjar skära upp eftersom det här ska ju koka en liten stund. Men det här är svensk kalvbog urbena. Ja, hur känns det? Det såg jag direkt. Ja, du sa det faktiskt innan kameran åkte på här. Jo, man ska ha framdelskött faktiskt när man gör sånt här. Ja, för att? Ja, det är därför att det är bättre fettansättning och sen så tål det långkok bättre. Ja. Och sen så smakar det faktiskt mer än det här med filéer och bakdel som folk traditionellt föredrar för att det är mörare, va? Ja. Men det är ju inte intressant här i och med att det kommer att koka en bra stund. Exakt. Jag kan passa på att säga då till er som tittar att det jag kommer göra nu är att skära upp bogen i bitar. Jag personligen tycker inte att det ska vara för små bitar. Det får vara ändå lite grann på tallriken som man kan dela på en köttbit och äta. Ja. Och det som kommer hända är att jag kommer att blanchera det här köttet. Det vill säga att jag ska ett snabbt uppkok i helt vanligt vatten. Och det är bara för att... Och jag får bort onödigt fett. Så. Exakt. Sånt där fett som stör smak. Och sen så kommer jag då lägga det i den här grytan. Där jag har mer vatten då, så där det får koka. Och det här tar ju en liten stund att koka, men... Det ska koka tills det är mört och det är väldigt individuellt beroende på vad det är för kalvkött. Och det är svårt att säga en exakt tid, men tills det är mört och det kan ta allt mellan 50 minuter till 2 timmar. Så man får känna på det. Det här kommer att gå fortare, det ser jag när du skär. Ja, jag tror att det här kommer ta ungefär 45 minuter, en timme. Det såg du också. Mm. Jag har gjort det själv, då ser man så. Finns det någonting som du inte liksom... Ja, men vänta, vi ska inte överdriva. Men just matlagning höll jag på med förr ända tills jag fick problem med mina knän. Ja, okej. Okay. Så jag har svårt att stå. Så, och då har jag ju ytterligare en gryta. Och då kan jag passa på då, i det här vattnet, det är ju än så länge helt vanligt vatten. Jag kommer att ha i lite salt i det här. Så att man får en liten grundsälta när man kokar köttet sen. Men inte för mycket eftersom det här ska ju sen då bli en buljong som ska koka ihop och bli en god musselsås. Men det behövs lite salt från början. Lagerblad. Brukar du ha det? Ja. Nej, jag har inga invändningar mot ditt val av beståndsdelar eller ingredienser. Vitpeppar. Ja.
Och nu kan man ju se här då, för er som tittar och inte har gjort det här tidigare. Ni ser ju då att det är ju lite grann av då fett äggvitämnen som släpper från köttet. Anledningen till att man gör så här är ju precis som Leif var inne på, att man kan få bort lite överflöd fett. Men också, ibland så blir det en renare, finare buljong när man gör så här. Man slipper ha det här, för det kan lätt bli lite grumligt också om man bara fortsätter koka det här. Och jag brukar göra så att jag brukar bara hälla bort allt det här, spola av det. Ja, ja, det går ju naturligtvis. Det är allra enklast. Och det där räcker. Spolar jag bort det här. Yeah. Och sen så lägger man det här i då. När åt du kokt kalv i dill senast? Ja, det är ett tag sedan. Det var just därför jag ville ha det. Men jag är svårt förtjust i husmanskost. Husmanskost är underskattat. Ja, då hoppas vi att det här ska bli bra nu. Ja, det kommer att bli alldeles utmärkt. Sen ska det vara lite grönsaker i det här. Lök. Mm. Och jag brukar göra så att jag lägger ner grönsaker hela i bitar. Ja. Därför att dels så kommer det att göra att buljongen blir lite klarare. Grönsakerna i sig blir ju godare, för jag kommer lyfta upp dem och sen skära ner dem och blanda i. Så då lägger jag i då 2 gul lök, en bit rotselleri, en bit purjolök och 2 morötter. Och så låter jag det här koka nu i en halvtimme, känner vi på köttet. När det ungefär är... Men sen kommer du ta bort grönsakerna under gång, va? För att annars blir de sönderkokt. Exakt. Och sen kommer jag även lägga i potatis och koka i samma buljong. Ja, det är inte fel. Va? Nej, det är inte fel. Nej, för att då, jag tycker att det blir bättre att göra så här, att man skär upp grönsaker. Plus att du sparar en massa onödiga arbetsmoment. Ja. Som måste stå och tärna allt. Ja, visst. Ja, det blir mycket bättre att göra så här, tycker jag. Jag är enig med dig. Ja. Du kan betrakta dig som anställd. Ja, tack snälla. Ja. Schysst. Vad blir nästa uppgift då som anställd? Ja, då får vi sitta här. Och när du lagade mat då, du säger att du inte lagar inte så mycket mat nu, men när du väl lagar mat då, vad var liksom dina paradrätter? Ja, ja, det var sånt här. Så det här är en av dina paradrätter då? Ja, det är paradrätter, men det var den här typen av mat. Ja. Det var typ kåldolmar och fläsklägg med rotmos och... Och kokkalv och sådana där saker. Mycket vilt naturligtvis, va? Det hör till saken. Men, och så. Själv är jag svårt förtjust i vildsvin som jag tycker slår i de här vanliga köpegrisarna med hästlängder. I och med att de har, det finns en, det är något speciellt med dem. Man känner ursprunget. Ja. Man känner ursprunget. Ja, det är inte slakterifabriken som väntar, utan de har levt i Guds fria natur om jag säger så. Det. Men vad kommer då, om man säger, för du pratar ju ofta om mat och framförallt viltkött och så, men när du var liten, vad fick du äta då? Vad är du uppväxt med? Min mamma höll ju på med sånt här hela tiden. Var är du uppväxt någonstans? Jag är mitt i stan faktiskt. Och då åt du husmanskost? Ja, vi åt husmanskost. Då, om man verkligen skulle räcka på, va, då var det kalvstek med gräddsås. Ja. Det hände någon söndag per år sådär. Fick du vara med också i köket? Ja, jag brukar ju sitta där för att... Du satt så här då? Eller? Ungefär sådär. Ja. Men sen flyttade jag hemifrån ganska tidigt. Jag hade inga pengar så jag var tvungen att laga mat själv. För jag hade inte råd att gå på krog. Och vad lagade du då? Ja, det var ju samma som mamma då. Ja, du körde på direkt då? Ja, ja, det kunde jag ju sådär. Ja. Jag har alltid ätit bra faktiskt. Tyvärr har det avsatt spår i min exteriör. På vilket sätt då menar du? Ja. Det var mycket vänligt av det, men det borde även du ha noterat utan att vara polis. Jag vågar inte säga något. Jag tänkte det var bättre att det kom från dig. Liksom. Ja, ja, okej. Okay. Det är bra vin. Jag ska göra så här. Jag har delat potatisarna och det är egentligen bara för att det blir lite trevligare att ha på tallriken. Så jag lägger ner dem här också nu. Mm. Så får de koka med. Ja, det viktiga är att man är, alltså köttet tar ju längre tid än själva rotsakerna och potatisen. Och det lyfter man ju upp allt eftersom precis. Det blir klart. Det är viktigt. Och det blir också enklare om det är större bitar då av rotsakerna. Men det förstår väl i stort sett alla. Nej, det är inte säkert. Eller?
ska man leva på det är nog bra att man förstår. Ja, nej, det finns mycket god mat. Jag har tagit fram en liten sån där tartar. Vadå tagit fram en tartar? Ja, jag håller ju på med sån där produktutveckling. Ja. Jag säljer viltkött under eget varumärke. Och då gjorde vi en liten tartar på kronvilt. Fördelen med en tartar är att du behöver inga stekpannor och sådana där saker. Utan du bara har en bit malet kött och så riggar du till den. Ja, men det är som en råbiff då helt enkelt. Ja, det blir som en liten tartar och så kan man under till ha en liten sån där stekt brödskiva. Jaha. Och sen ovanpå kan man ha något beroende på det ekonomiska läget och toppa med någonting. Men om ekonomiska läget är ganska gott då, vad lägger man på då? Ja, då lägger man på exempelvis en liten klick beluga kaviar. Ja. Och om det är motsatt då? Tider. Om det inte är goda tider då? Ja, då behöver man inte lägga på något. Då kan man äta som det är. Ja, men brödskivan får vara med i alla fall. Och peppar. Ja, det duger gott faktiskt. Men du har ju till och med varit med och skrivit kokbok. Ja, jag har. Eller gjort fler böcker? Jag har skrivit fler böcker, ja. Ja, men alltså kokböcker? Nej, jag har bara skrivit det. Det här pratar vi mat, alltså. Jag vet att du har skrivit en massa böcker. Nej, jag har skrivit en kokbok, ja. Och det är ihop med Mannerström och Gio. Ja. Och alla gjorde det de kunde. Jag fastställde exempelvis tidpunkten för dödens inträde på en piggbar. Men ni hade ju, var det i samband när ni skrev den där kokboken som ni hade det här tv-programmet också? Ja, varst. Vi gjorde bara 4 program faktiskt, men vi var det mest anmälda programmet i svensk statstelevisionshistoria. Anmälda på vilket sätt? Ja, alla. Anmälde oss hela tiden för olika förgripligheter. Aha. Som att vi drack när vi åt och sådana där. Var det inget bra eller? Nej, och det handlar om jakt och matlagning och lite sådär. Hade det varit okej, tror du, att ha ett sådant program nu? Ja, idag hade vi inte väckt någon uppmärksamhet med tanke på allt det andra. Jag tänker mer om det var så där att det känns lite omodernt att det skulle sitta nej, ett gäng gubbar. Nej, det var inget fel på det programmet. Det blev sen legendariskt. Men vi hade mer, legendariskt. Vi hade mer anmälningar än all annan programverksamhet tillsammans. Vad var det värsta de hade åsikter om då? Ja, det var att vinet var för dyrt och sådana där saker. Det var fel på allting, kort sagt. Men ni gjorde inget brottsligt? Det var ändå nej, liksom det var, tiden var liksom inte mogen. Men alltså, jag måste ändå fråga. Jag är liksom, kommer inte gå in egentligen på. Jag vet vad du jobbar med. Men du själv måste ändå ha begått några brott någon gång. Ja, det har alltså. Inte, men det är inget märkvärdigt. Långt ifrån allt som de beskyller mig för på nätet. Vad beskyller de mig för då? Ja, som att jag skulle ha skjutit statsministern och sånt där trams. Det är klart att jag inte har. Jag var för övrigt i Göteborg vid den tidpunkten. Och det är en bit mellan Göteborg och Sveavägen om jag säger så. Ja, ja. Men eller jag skulle ha styckmördat Katrin da Costa och sånt där. Och det är väl säkert några dårar som tror att det är sant. Men vad är det grövsta brottet du har begått då? Men, nej, jag är inte ägnad mot sånt. Jag tillhör motsidan, den goda sidan. Ja, om jag går på krogen exempelvis och någon av du eller någon av dina anställda glömmer bort att jag har tagit in en flaska som ni har missat att sätta på notan. Ja. Då påpekar jag det. Ja. Och då ser jag, folk står ju så här, de håller på, ja, ögonen deras håller på att trilla ner på bordstuken. Så jag förstår att det inte är särskilt vanligt. Den normala reaktionen tycks ju vara att det var väl jävligt skönt att jag slapp det där. Ja. Nu ska jag göra så här att jag ska kolla lite grann och känna på grönsakerna så att de inte blir överkokta. Ja, det är viktigt. De ska vara lite spänstiga. Ja, den där ser väl hygglig ut. Det såg bra ut, eller? Då tar vi upp löken. Ja, det är klokt att du separerar dem beroende på koktid. Det missar folk. Ja, jag vågar inte göra fel. Burgon är nog färdig skulle jag gissa. Ja. Den brukar vara lättare att koka än vanlig gul lök. Ja. Sen har du, den här är det med att du har tillräckligt tjocka morötter. Den där är perfekt. Jag tänkte nästan att jag ska behöva koka lite till, men nu vågar jag inte. Nu tar jag upp den här. Nej, den där är bra. Så den kommer att efterkoka lite beroende på att den är så varm. Ja.
Jo, i den här kokboken i alla fall. Ja. Jag skrev om det där. När dog den här piggvaren som vi sen ska äta? Ja, just det. Och Guillou, han skrev om bordskick. Och sen var det Leif då som lagade maten. Så vi delade upp det efter var och ens bästa gren, så att säga. Hur mycket sålde den då? Ja, den sålde bra faktiskt. Sådär. Ja, nej, det var inget fel alls i den meningen. Men... Hur många böcker har du sålt totalt? Ja, det är en del faktiskt. Ja. I Sverige och utomlands så måste det vara ett antal miljoner. Jag har väl sålt kanske 5-6 miljoner böcker här hemma i Sverige. Det är ju helt otroligt. Och betydligt mer utomlands faktiskt. Mer utomlands? Ja, jo. Men det är ju en helt annan publik. Va? Och vilka länder är det då? Är det, liksom, är det Europa? Ja, eller? Ja, oja. Ja. Ett tag kunde jag till och med leva på. Jag kunde leva ett hyggligt liv på de böcker som jag sålde i Polen och sånt där. Schysst. Ja. Gör jag så här. Ja, nu ska du slanta dem där. Ja, precis. På snedden eller? Ja, jag skivar lite blandat så här. Ja, skär upp så att det... Och jag är, tycker att det är du gott. Du ser, den där är ju perfekt kokt. Du var orolig för att de var lite kokt. Men jag tycker det är gott att det inte är för små bitar. Jag har svårt för när allt är för finskuret. Mm, mm. Plus att det blir mycket vackrare på tallriken också om det är lite större bitar kvar. Ja, det är... Jag ska värma upp det här i såsen sen. Samma med lök och purjolök. Purjolöken, den får man vara lite försiktig med när man skär. Ja, för att det är väldigt lätt att den bara trasas sönder. Ja, därför så gäller det en vass kniv. Du har ju vassa knivar, det ska man ha. Ja. Man lägger över det så här. Ser det okej ut? Det ser helt okej. Det är ju sen när det börjar dra ihop så här som vi ska se om vi är överens eller inte. För jag kommer ju göra den här såsen då. Jag kan ju snabbt säga vad jag kommer göra. Och jag kommer göra den klassiskt då som jag har fått lära mig. Det är att jag kommer först ha lite... smör i botten, lite vetemjöl, göra en bottenredning för att sen då ha på buljongen som är avsilad. Mm. Och sen kommer jag ha lite grädde i, inte för mycket. Mm. Salt, är bra. Ja, salt, vitpeppar och sen ska den då smakas av. Och det är där då det kommer bli lite hett läge då. Ja, i och med att folk har kanske lite olika preferenser. Ja. Och smaklökarna kan ju också ändras. Ja, det kan man göra. Inte minst när man dricker vin. Va? Ja. För att vinet förändras ju under gång och sådär. Men det här skulle vi väl dricka öl till, sa vi? Eller? Men det kan ju ändå... Ja, klart. Kan ändå på. Det här rånvinet passar utmärkt till det här. Tror potatisarna. Ja. Men sen är det ju så här. Jag brukar ju... Som till exempel potatis som man kokar i buljong. Så här. Ja. Det är gott om den är lätt överkokt. Alltså så att den får suga åt sig ordentligt av buljongen. Jag förstår buljongen. Hur du tänker. Jag har inga invänd. Jag kan ta lite mer rödvin faktiskt. Ja. Tack. Nu börjar det närma sig. Nu börjar dra ihop sig nu. Ska känna på köttet också. Och då kan man göra så om man är osäker. Att man tar upp en köttbit. Och sen kan man bara egentligen göra så att man kan känna på det. Ni ser att det här är inte riktigt klart. Eftersom det fortfarande då inte släpper. Men man kan om man är osäker då bara skära bort lite grann och smaka. Men 10 minuter minst. Sen kommer det bli bra. Jag ska bara så vet jag har lyft upp potatisen. Jag tog upp rotsellerin så jag ska skära ner den nu. Och den är också bra kokt. Skär jag också ner i sån här. Börjar bli hungrig nu. Ja, angenäma doft. Och nu är det ju
liten stund till på köttet. Men jag har ju tillräckligt med buljong här för att jag ska kunna påbörja såsen. Ja, det blir intressant, va? För det är liksom det högsta hindret på det här, den här banan. Ja, tack, det värmer. Mm. Ja, vi får se hur det går. Ja, det ska, jag tror att det ska gå bra. Jag hoppas det. Ja, vi får se. Vi har... Vad är du mest tveksam till nu då? Du sitter ju och muttrar liksom. Jag tror det eller ej, men jag har varit på av dig drivna och ägda krogar vid några tillfällen. Ja, det vet jag. Och jag har aldrig gått därifrån i vredesmod. Ja, det är ett gott betyg, eller? Ja, det vill jag påstå, ja. Ja, jag har buljongen här. Silar av. Även om den är klar och fin så brukar jag alltid sila av för säkerhets skull. Ja, du vill inte ha med några plan och sådär. Nej, jag vill att den här såsen ska vara så ren och fin som möjligt. Och du ser, det är ändå små partiklar och sådär. Jo, det är ett och annat som inte ska vara det. Ja. Vill du smaka på bara buljongen eller? Nu är ju inte den jättesmakrik, men du kan ju ändå... Ja, det är god nog. Det kommer att bli bra det. Vad skönt. Nej, men det är så, en bra buljong är svårslaget faktiskt. Och det är ju det som är hemligheten med sån här typ av mat, att man verkligen kokar en egen buljong. Jag ska bara säga att jag har i... vetemjöl nu i smöret. Såsen får inte vara för tunn och vattnig, så då får man reda av det där med lite mjöl. Precis. Också för att såsen ska, den måste ju lägga sig runt både grönsaker och kött. Ja, sås får inte vara för tunn och vattnig. Det strider mot såsens idé. Exakt. Nu tar jag buljong här. Och då börjar det här koka väldigt fort med tanke på att buljongen är varm då. Och då gäller det att vara med och vispa. Jag brukar ha i lite i taget så att man verkligen ser att den blir slät och fin. Och nu kan man ju då styra konsistensen precis som man vill. Brukar du smaka av med pekfingret eller? Hemma kan jag göra det, men när jag väl ska smaka av så smakar jag alltid av med sked. Ja, det är ju... För att annars blir folk oroliga. Nej, inte egentligen på grund av det. Därför att man kan ju smaka av med fingret och känna att det här är helt okej. Men om man smakar med sked flera gånger, då känner man ju verkligen hur såsen smakar. Ja, det menar jag. Alltså du får i det mer sås. Ja, du behöver ju smaka mycket sås. Sen... Speciellt om du snusar som jag. Nej, men och sen handlar det också om att det beror lite på vad det är för typ av sås. Men en sån här sås vill man äta ganska mycket av. Och då är det ännu viktigare att smaka av med sked och flera skedar så att den inte blir för kraftig. Say no more. Nu ska jag ge grädde i det här också. Lite grädde är aldrig fel. Nej, det måste man ha. Du gillar grädde? Ja, och en färs. Det är en genväg. Ja, men det är ju gott. Ja, det är gott. Börjar så. Vitpeppar. Salt. Så var det i. Mm. Du har inte börjat med det liksom. Nej. Nu är det liksom... The critical moment. Och nu är det så här. Jag kommer att låta den här småsjuda nu. Vi ska kolla köttet. Köttet borde vara klart. Det borde vara klart. Ska vi titta. Ge mig en sån där bit med lite fett på sidan. Tack. Det är varmt nu. Det är bra. Men du behöver mer salt. Och det kommer ju komma mer. Ska du koka lite till? Nej, jag tror inte det, faktiskt. Nej, jag tror inte jag heller. Jag tror att det är bra. Då gör jag så här nu. För det är ju buljong kvar här och den vill ju jag spara. Ja, det är klart. Till nästa gång.
eller vad man nu ska använda. Man kan ju använda det här till vilken soppa eller så som helst. Ja, ja. Det är kalvfond, det är ju alldeles utmärkt. Den gick åt, köttbiten. Då kan man lägga tillbaka köttet här i. Och sen så får man bara så att det inte ligger några pepparkorn här i. Och nu sätter jag den här bara på lägsta temperatur så att det fortfarande håller sig varmt. Och så kan man lägga i grönsaker. Såna här. För det är ju gott när de också får smak av såsen. Ja, verkligen. Krydda det här med lite peppar. Lite grundsälta. Ja. Ja, salt kan du ju alltid korrigera efteråt. Absolut. Blir det översaltat så har den möjligheten gått förlorad. Då är det ju jobbigt. Då blir det knepigt värre. Dillen här då. Sån här dill brukar jag skära ner skälkan också. Då kan man skära det väldigt fint i början. Nu kommer vi då till det kritiska momentet. Och då är det ju som så då att det ska i socker och ättika. Och det som Leif har varit inne på då, svårigheten med det här är att hitta balansen så att det varken blir för sött eller för syrligt av ättikan. Det man kan göra om man vill då rädda eventuellt lite för hög syra av ättika, det är att fortsätta låta såsen koka då. För då försvinner ju liksom det yttersta udden av syran. Men det bästa är att man har lite i taget hela tiden och smakar av. När man tycker att såsen är bra, då brukar jag stänga av. Då får jag inte koka mer. För att såsen utvecklas ju hela tiden när man kokar den. Nu har du rätt konsistens också. Är det det? För i dill och det andra så kommer det att tjockna ytterligare något lite. Ja, det ser bra ut. Skönt. Ja, ja, ja. Börja med 2 teskedar socker. Lite ättika. Det här är 12% i ättika. Det är ju också bra att tänka på så att man inte köper de små flaskorna med 24%. För den blir ju alldeles för aggressiv i sin syra och smak. Kan man få... Vill du smaka nu? Ja, gärna. Jag är inte nöjd än. Ska man inte säga innan gästerna har provat den. Nej, jag är inte heller nu. Ja, det spelar ju på skjortan. Får vi torka om. Det är inte hela världen. Jag har fler skjortor nämligen. Nej, det är fler fläckar. Jag har inte en skjorta till. Lite mera socker. Ja. En och en halv tesked till. Lite mera ättika. Mm. Vad tror du? Ja, vi får se. Ja, men det som man kan tänka på också är att såsen i sig behöver ju vara lite kraftigare än vad man vill. Eftersom det ska ju sätta smak till allt det här. Mm. Det händer ju någonting också när man är i dillen. För då blommar ju liksom allting ihop. Blommar ju ut totalt då med... Mm. Ser vi? Ja. Nu börjar det hända någonting. Nu börjar vi närma oss. Ja, men vi är inte helt klara än. Nej. Det gäller att hitta balans i den här såsen så att när man smakar den så vill man ju såklart känna sältan. Man vill känna syra, sötma, men eftersmaken måste vara lite grann så att inte att smaken försvinner men att man känner direkt att man känner djupet från kalvbuljongen och man känner att jag vill ha en tugga till. Vill ha en sked till. Då har man hittat balansen. Känner man bara att det är syrligt, då är den för syrlig. Och då behöver den ett snabbt uppkok. Så det gäller ju då att hitta den här balansen. Men den är ju väldigt individuell. Så att det är ju svårt att säga, okej, det här är perfekt eller inte. Det är ju upp till var och en. Men det gäller att jobba lite grann med en sån här sås. Men så fort man tycker att den är bra,
Då får den inte koka mer. Mm. Och nu kommer jag göra så här att jag lägger i också lite av dillen i. Jag kommer avsluta med en aning mer socker för att den är... Och nu, jag låter det smaka först. Var det gott? Jag tror du ska ha en aning mer dill faktiskt. Dill har jag här, allt det här ska i också. Jag brukar göra så att jag lägger dillen då över. Ja, det är väldigt klokt. Nu stänger jag av plattan. Sen tar jag såsen då och häller över det här. Och då är det viktigt att ha en slickepott så att man får med allting i såskastrullen. Och då ser man ju att det var ett ganska lagom mängd, eller väldigt lagom mängd med sås. Ja, det ser bra. Lägg upp här. Ja. Men det är bra mängd sås så att den lägger sig runt allting. Ja, det är bra. Hur känns det där? Ja, det är bra. Bra början i alla fall. Utmärkt. Jaha, ja, jag hoppas verkligen att det ska smaka nu. Ja, det tror jag faktiskt. Ja. Varsågod. Tack. Jag ska också prova här. Du har inte funderat på att bli kock. Bättre mat än så här kan du inte äta. Du är nöjd? Ja, jag är väldigt nöjd. Det svåra med en sån här mat tycker jag är, det är att den ska smaka så pass mycket så att den liksom tar för sig, men den får inte smaka för mycket så att man blir less, för man vill äta mycket av sånt här. Mm. Såsen är perfekt. Tack. Och tack till er som har tittat. Jag ska passa på att säga också, för er som vill laga kokt kalv i dillsås så kommer ni få alla ingredienser med måttangivelser i texten under klippet. Tack för att ni tittar. Tummen upp. Börja prenumerera. Och testa Leifs viner då. För er som är 20 år så att säga. Ni som är yngre får vänta. Man måste ju vara lite, eller hur? Är det viktigt? Ja. Det spelar ingen roll eller? Det här kan man äta oavsett ålder. Ja, jag pratade om dina viner. Om mina viner, ja. Måste man väl vara 20 för att dricka? Eller köpa i alla fall. Ja, det är sant. Ja, det har jag inte ens tänkt på faktiskt. Vi ses. Vi fortsätter att äta det här i lugn och ro.